Så, som ni såg i förra avsnittet så hoppade jag av ett gående tåg, eller hoppade på och hoppade av ett gående tåg. Så det var något jag i en bucket list som man ska göra. Så i denna videon så ska jag visa vad man annars kan göra i Ella. Det är ju den här bron som jag var på. Den är ju den mest populära, det är väl typ ett måste när man är i Ella. Men nu idag så får vi se, det är samma dag som det var i förra videon i sig. Men en annan typ, jag kanske ska gå på någon massage, det verkar vara något man ska göra här. Men jag ska, det blir lite mer vandringar blir det. Så vi får se vart den här vloggen leder. Jag ska börja med till att gå till Ella Rock heter det. En annan utsiktspunkt här, så häng med i den här vloggen så får vi se vart den här leder. Så ja, yes. Så då har jag tagit mig ner för en backe i Ella och jag ska se om jag kan hitta vart jag ska gå in. Jag tror jag vet vart jag ska gå in. Ser ut som framför mig att det finns väldigt mycket tuk-tuk och så. Så det brukar vara ett tecken på att det finns något att kolla på. Ska vi se här. Jag vet inte om jag ska gå in här, men det verkar som att jag ska gå in här ändå. Ska kolla på Google Maps. Se här. Jo, det är nog in här. Ska vi se vad om de kommer hoppa på mig eller inte. Eller om de inte säger någonting. Förmodligen ska vi se om kanske ingenting. Hello sir, good, and you? Yeah, just walking around. Yeah, thank you. Okay, yeah. Så, väldigt vänliga folk. Ja, så fortsättning följer. Hör ni tåget långt, långt där borta, där, så går tåget långsamt, långsamt. Jag vet inte vart bron är riktigt härifrån, men ja, nu är jag ju på andra sidan liksom om ni ser. Jag tror staden är där, tror jag. Där borta är staden där jag pekar där. Så ja, ja, jag är inte riktigt där jag skulle vara, Ella Rock, men ja, mot Ella Rock tror jag. Så ja, fortsättning följer. Så, då är jag på väg till Ella Rock igen som sagt. Och ni hör tåget i bakgrunden. Det tutar och far. Nu går jag in någon, jag vet inte. Någonstans. Så jag är väl på väg nu i alla fall. Det verkar vara rätt väg enligt. Jag har fått be om lite hjälp och lite Google Maps. Så har man kommit rätta tror jag. Jag är inte där än så vi får se. Men förmodligen är jag på rätt spår. Lite jobbigt att man går ner för nu. Om man ska upp på en viewpoint. Så ja. Ja. Bara hänga med. Häng med bara. Very good. Do you have a green tea? Yeah. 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 Want, yeah. Kiritega. How much is it? Green tea. Green tea. Yeah. Oh, how much? 20. 20 oh, yeah. 150. Yeah. Yeah. This coconut roti fatty pancake. Yeah, it's good. Yeah, this. Yeah. Okay. Yeah. Come
This is 50? Or? This the coconut roti. Oh, this yeah. Patties, the pancake. This bomb. Okay. This jam sauce. Oh, okay, yeah. Thank you. Jam good. Epa dekha mepa. Dekha kanne ni dilna ji. The 250. 250. This 100. Lime. Yeah. Lime. Så flåsa som en ångmaskin. Men snart är vi uppe. Äntligen. Fick in mig lite te förut då. Någon pannkaka med någon Sri Lankaliensis ketchup. Men nu är vi snart uppe. I alla fall på toppen. Hallå. Oh. Finally, Alarok Ecotourism. Men nu ska jag visa lite vad det skulle kostat om man var en lokal invånare och vuxen. Så skulle det kosta 75. Men det är ju inte jag. Jag är ju inte lokalbefolkning. Och då kostar det nästan 400 mer. Kolla. Och ja. 75 är ju typ ingenting. Och ja. 470, jag vet inte riktigt. Det är inte heller mycket pengar. Men det är ju betydligt mer än vad 75 är i alla fall. Så ja. Lite... De sorterar folk här lite i Sri Lanka. En turisttaxa får man nästan betala på alla saker man gör. Så ja, det är ju ja, det är lite så. De ska ju tjäna pengar på oss också. Så då ska vi väl se vad vi kan göra av med den här 500-ringen. Inträdet. Fart man betalar det någonstans. Förmodligen en som sitter här. Ticket counter. Så vi får se vad han säger. Hello. Hello. One person? 900. A 900, yes, 900. Okay, 900. Yeah. 30. Okay. Yes. Thank you. Okay. Det var superdyrt. Det var inte 400 vi pratade om förr. Det var 900. Det var väldigt saftigt. Men det är inte mycket pengar i Sverige. Det är typ 30 spänn eller 40 spänn kanske. Men nu är vi här väl med en biljett i handen så. Ja. Så
Så, då har man satt den här vin också. Då är det dags att röra på sig till en annan vin kanske. Ska nog gå till ett ställe, på ett annat ställe. Jag ska gå dit. Ska vi se, ja. För där här var det mycket folk. Men det är klart det ska. Inte så mycket folk som det var på tåget igår, men en del folk var det ändå. Så, ja. Nu så. Så, nu kan vi njuta av vin helt ensamma. I alla fall inte någon på 10 meters håll eller vad. Det är bra. Får man inte trilla ner det här. Kolla, kolla. Ja. Men här har vi Ella Peak. Ella Canyon kanske man skulle kalla det här. Och där borta har vi staden Ella, typ där borta, bortom för buskarna där någonstans. Så ja. Så det är väl så det här man kan göra i Ella också. Det är mycket vandring här känns som. Mycket vyer. Väldigt härligt. Man känner inte av förutom på bron då, där känner man ju av att det var väldigt mycket folk. Men här när jag har vandrat upp här har jag inte känt, inte alls varit så, det har varit väldigt folktomt. Väl, för ja, man måste väl ha lite kondition då. Kanske inte ska sitta och dricka öl för mycket för att gå upp här, men. Men jag kom upp i alla fall, med lite flås. Så ja, får se vad vi gör härnäst. Ska väl ta mig ner också på något sätt. Det kan ju vara en upplevelse i sig bara. Så ja, vi ses på vägen ner. Eller så ses vi. Det kanske blir avslutet på videon också. Men om det blir avslutet på videon så är det tummen upp, kommentera och dela.